Nej men tjena allihopa, välkommen till ännu en ny video. Denna video så kör vi på min server. Vi ska bygga på scenen då. Vi fixar lite fyrverkerier också. Här kan man sitta, man kan sitta här också. Men fyrverkerier, det funkar inte. Jo, det funkar om vi sätter sådana i dispensers. Det här är inte dispensers. Jag är DJ. Ja, är det här DJ? Jag är DJ. Men jag är renen som ska vara uppe. Vänta, får jag visa? Så här kan man göra. Kan du gå ut lite? Så, och så här är det. Ja, är du. Du måste akta lite. Jag ska ladda ner Tetrapack. Så jag pausar videorekordingen här. Så vi ses efter jag pausar. Nej men kära uppe, nu är vi tillbaks. Och ja, vi är tillbaka nu kör vi lite på en annan server, på Sweetplay. Med Adolf där. Kill me. Din jävel, nu är jag ävlar. Hugo, kom ner! Jag har dem båda två. Men du fick inte Adolfs kill. Jag fick O. Nej men det är Hugo! Nej vänta, jag skulle ha fyllt. Jag dör, min cigarr. Så. Nej! Hej! Vi slår varandra, slå mig. Så, Nej, jag ska hjälpa dig! Nej! Nej, jag skulle hjälpa dig! Jag one-hittade dig medan mitt svärd glitch-brokade. Han nu... Nej, jag ser Hugo! Var är jag? Nej, jag kan inte trycka på något! Teamar ni? Det ser jag inte. Ja, vi köpte dig och sen finns... Nej! Vi köpte en av er. I got to see ghost. Yep. Va? Nej, fan! Jag har inte. Där fick du. Jag ser dina fotboll. Fotboll. Ja. Vänta, det är någon andra! Vänta, jag är inte den enda som är ghost. Nej, du står. Ja, men jag har redan tagit den, fast jag kan inte göra det. Ja, men din mick, Scott. Det är så roligt med den. Men alltså, jag har ju... Vänta, om jag är ninja nu. Jag är inte osynlig. Ser jag suger O. Du, jag är inte osynlig. Adolf, det här är jag. Varför det här är jag. Osynlig för? Vänta, Hugo! Eller vänta, varför är jag inte osynlig? Ah, hej! Ninja-kittet finns ju inte. Ninja finns inte. Jo. Ja. Nej men alltså, jag tror vi är när det står en ninja. Man får bara speed 2. Adolf, knocka upp mig. Men det finns inte. No. Ställ dig här nu. Nu ställer du dig där. Vänta. Jag kan knocka upp dig, okej? Vi glitchar på den här mappen. Alla teamar så glitchar vi. Okay. Ja, alla teamar. Putta upp mig också. Nej! Hallå! Ställer vi teamar mot dem. Det är ghost. Ni sa att de kikar, men det är ghost. Ni gör det mot ghost. Vi skulle lyda dig. Min jävel. Jag PvP'er i F5.
Man trycker på F5 två gånger. Nej! Hon kunde inte se mig. Ah! Nej, jag slår helt random. Jag slår helt random. Aj! Oh, du. Är du också? Kryl över team här. Ja, det gör vi. Oh, jag vet vad du är för. Nej, det gör jag också där. Man ser fotspåren. Ser du när vi snikar till med? Ja, man ser fotspår. Hur god du avlever! Jag är ranken pro, hörni, jag är ranken pro. Vi börjar typ snika! Alla skriver något i chatten. Ej, jag heter... Jag är pro. Hörni, kolla på mig nu. Alla kollar på mig, okej? Okay? Alla kollar på mig. Va? Akta bakom dig. Ja, man kan ju hoppa upp så. Ja, jag kommer upp. Okay. Där. Visa igen, Mr. Gardal. Jag såg inte. Okej, kolla. Din jävel. Krille! Men jag står någon helt annanstans. Okej, du står här, han står här. Jag står i han nu. Krille, kom snabbt. Jag står i han. Jag fick ner han! Det var en tyst stund där, hörni. Det var så roligt. Det var stod det var. Hörni, det var en tyst sekund där. Nej men. Jag fick ner den. Jag hade med jag dörg. Snille kom. Nej, om jag skulle haft en. Snille, kom upp här. Snille. Nej, jag trillar fan ner. Jag trillar ner. Oj. Nu gick jag åt fel ställe. Krille, kom. Du! Jaha, det var du. Jag visste inte att du var ghost. Där. Vart är han? Han är här. Där! Där. Hur kunde du se mig? Dina fotspår. Seriöst, svart. Nej! Bubblorna plus fotspåren. Se på ner på den här. Oj, det var Adrug hela tiden. Jag trodde det var någon annan. Du, bubblorna syns. Nej! Nej! Jag trodde jag hade fått... Kom, Adurk! Adurk! Kom! Kom, nej! Aj, de såg mig. Nej, här är det säkraste stället att vara, så bara hoppar man. Åh, du, knocka. Jag ska glitcha mig upp, akta. Aj. Det var Krille. Nej! Jag dör, hugg sönder det här blocket. Och sen... Nej! Krille vill locka fram dem. Jag kommer upp. Adurg, om jag knockar upp dig. Ja, men jag kan också. Om jag knockar upp dig. Hugo, vi letar dem in här. Det är vårt.
Alltså där i glömskan, vad fanns då? Var det? Nej! Jag är här! Så jag vill gå in här, de kommer aldrig kunna döda oss här! Slå mig, Adurk! Adurk, slå mig, slå mig! Nu går jag inte här! Nej! Jag har dödat dig! Vad är du, Sille? Oh my god, jag dödade nästan honom! Sille, är du i Globen? Jag tänker spara till 10 000. Men först måste jag köpa, vet du det? Sille! In i igloon, man kan slå ner med lavan där! In i igloon, snabbt Hugo, snabbt! Nej, jag... Vänt till! Åh du! Skynda dig upp! Hugo, Hugo, Sille, Sille, snabbt! Ta det andra snabbt! Ja, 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 ja! Hugo, stones i lavan, slå ner dem sen! Utan svärd! Du tar ena kant, jag tar andra. Ej, ej, de är här, de är på andra stället! Nej, nej, jag kommer, jag har nej. Okej, Sille, igen. Ja, det är still. Vänta, jag står och AFK lite. Hur kunde han se mig? Jag gissade bara, jag såg random. Alltså. Jag kom tillbaks! Här, Adurk, Adurk! Adurk, slå mig, slå mig! Bra! Vart är jag? Där! Har ni ser ni i buren? Hörni, kallå, jag har... Nej, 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 nej! Oh, fuck! Det var jag som var vanish! Nej! Alltså nu... Jag har en idé där, jag ska en solo sen. Nej, din jävla skottuffe. Du vill ha en grill. Jag lever fortfarande. Jag lever fortfarande. Nej, skojar du? Jag switchar ner mig. Oh my God. Jag går till iglo nu. Nej, jag är iglon, sa jag. Nej. Så jävla dålig. Hej. Jag vet att jag har switchbollar. Va? Rip.
Alltså, var är du? Jag är i igloon! Nej, du är här någonstans. Nej, jag har gått till igloon. Nej, det har du inte. Vill du se på skärmdelning? Ja, det vill jag. Okej. Okej, efter videon. Då har vi livat surven. Ja, jag är... Alltså, jag är varmt. Okej, du ska försöka hitta mig. Och jag ska säga mellan kallt eller varmt, okej? Okay? Du, det här är kallt, det här är jättekallt. Okej, okay, nu är du varm. Okej, säg... Adrug, det är jag! Men vad fan, Adrug? Okej, hörni, ska vi göra så här? Jag och Adrug gör ett eget samtal. Och ni två är ett annat. Nej. Jo. Din jävel. Ingen döda i mig. Ja, jag är inne i igloon som ni vet. Nej, men säg varmt eller kallt. Du är kall. För jag vet inte vart du är, för du är ghost. Det är inte han. Nej, okej. Okay. Jo, det är du! Nej. Eller så sniker du. Jag sniker. Någon är... Det är jag, Dörk! Jag vet inte. Du får typ säga det. Ja, så här. Jag fattar inte om det är... Hörrni, om jag är kvar och har ett svärd i handen tills jag har gått på toa så kommer jag tillbaks, då är ni fan sämst att hitta. Det är bra, Hugo, du leder bort alla. Jag vet. Jag är redan! Oh! Nej, Hugo! Jag fick er båda. Va? Du fick oss båda. Nej, Krille! Du är elak mot mig, så ja. Nej, ja! Okej, vi teamar nu. Det är lika nu. Vi teamar nu. Det är jag som är här. Hjälp, Hugo! Hjälp dig! Ja, Hugo tog han! Nej, men Hugo! Va? Nej, va? Det där var inte du. Jo. Vi tar den, Hugo, han är här. Vi tar han. Jo, vi dödade honom! Nej, Hugo tog! Fan! Jag kommer igen. Ta honom! Lille, dog du? Nej, jag överlevde. Men hjälp mig då! Nej, det var Mr. Gunnar. Sådär. Bra, ni hittar mig. Vem hittar du mig då? Jag. Du var fast i lavan. Hur kunde du se mig? Nej, jag dog av Krille tydligen. Det stod också. Va? Ja, för under Krille så stod det inget mer. Han bombade ner dig så dog du. Nej, det är jag, Adolf, det är jag, det är... Nej, Krille, du dödar mig! Nej, förlåt, Hugo, förlåt! Där är jag, Adolf! Nej, du har ju speed! Superspeed! Men... Jag fick ner han! Ja! Du!
Enligt. Nej! Är du assassin? Är du assassin? Nej. Oh! Oh my god, vilken lock kille! Oh my god! Ja, men seriöst. Nej, nu är det inte det jag såg! Jag kommer med dig och... Nej! Vilken rank är ni? Jag? Ja. Survivor. Jag är pro. Du har spelat här innan. Nej. Jag, de resetade servern. Förut så var den jättestor. Nej, vem dödade mig? Åh, det är jag. Bakom mig. Vi simmar. Jag ska tuffa. Oh my god, din jävel. Okej, vi går in på... Okej. Det är en bättre server. Fast det är mindre inne, fast ingen kör på Sweden längre. Det är aldrig spam i chatten eller något, det är ingenting att göra, serven suger. Alla hatar den. Ja. Nej, vad säger jag nu, spelar in allt. Alla älskar den. Va? Jag ska säga. Jävlar vad nice hus. Glaset osynlig. Han frågade om han kunde bli bilder. Ja, glaset. Man kan typ inte se det. Nej, när man håller i det. Hello, kommer du in? Fan vad nice hus! Men han sa att om någon tyckte det var bra att han ville ha bilder. Men fan vad nice! Får se. Ja men så gick jag fel. Fett snyggt! Jag signar. Det är för han. Slash. Jag signar. Vad ska jag skriva mer då? Så där skriver jag. Det där är min sign. Det är min sign. Inne på min server. Vilken server? Min server. Kräft. Men seriöst, hur tid tar det på dig, miss? Jag dör. Jag vet inte, jag laggar lite också. Hugo, kör dating. Vänta. Sebbe, han raidade 2 stycken bossar. Han fick en massa Zeus gear. Ungefär likadant. What the fuck var det där? Vad heter det? Det hade varit snyggare om du hade gjort så här, vänta. Fast det är den helt där. Eller vänta, jag missade. Om du hade gjort så där hade det varit snyggare.
Vad heter skämtet? Vänta, Hugo. Vad heter det? Ja, du är... Nej, kolla Tintin! Ah! Oh my god, så jävla snyggt! Men, jag ska avrunda nu. Med min... För jag ger detta kan till Sebbe som... Ja, om ni gillar den här videon, glöm inte att likea, sprida till vänner. Så ses vi i nästa video. Jag kommer inte ihåg vad det är. Då ses vi i nästa video. Jag tror att det är det. Hejdå. Jag vet inte riktigt vad det är. Men vad heter det? Ge lite kärlek. Boom.